alla fall den här delen, in the shadow, shadow. Vågar man sig på ett litet, sådär, om ni skulle sjunga för oss en gång? Blir ni ovänner då? Kan vi prova en gång? Eller hur? Jag tänker att det finns många som är duktiga på musik. Vi provar. Publiken sjunger för oss. En, två, in the shadow. Vad härligt ängsligt det var. Det kan man väl säga. Men det var lite mysigt också. Det var lite så här, om inte du sjunger, då sjunger inte jag heller. Nej, men vad härligt. Bra. Hörrni, ska vi rundar av den här låten där? Ja, det gör vi.